Den morddömda Annika Östberg kom i morse till Sverige. Hon har nu förts till fångvårdsanstalten Hinseberg, 3 mil utanför Örebro. Och på plats utanför fängelset finns vår reporter Rickard Nilsson. Ja, det är här på kvinnofängelset Hinseberg utanför Örebro som Annika Östberg har förts tidigt i morse. Hon hälsar genom kriminalvården att hon undanber sig all kontakt med media, men att hon är glad att vara i Sverige. Kriminalvården säger också att hon inte är frigiven utan att hon har ett straff att avtjäna här i Sverige nu. Hur det straffet ska avtjänas kommer man att avgöra, kanske redan de närmsta dagarna. Med oss på plats här utanför Hinseberg har vi Torbjörn Karlsson från Örebropolisen som var med vid fångtransporten från Örebro flygplats i morse. Hur gick det till? Ja, det var inga problem. Planet landade 6 i morse och en snabb omlastning av Östberg in i de fordon som väntade från kriminalvården och polismyndigheten då i Örebro län för transport då hit. Och det var utan intermesson. Det var inga problem. Vad såg du av Annika Östberg? Jag fick bara en skymt. Jag har inte träffat henne personligen och pratat med henne. Så att så har jag ingen information. När fick ni kontakt om att ni skulle genomföra den här transporten? Ja, igår, under dagen igår, så fick vi besked från kriminalvården att Östberg skulle föras då till Sverige via Örebro flygplats och hit till Hinseberg. Hur ser er fortsatta kontakt ut med det här, i det här ärendet nu? Ja, för vår del är det här i princip avslutat nu. Det har varit en del runt transporten, men det är det vi har. Och med det så lämnar vi över tillbaka till studion igen.